Följande spellista är inspelningar från ett seminarium på temat Digital arkeologisk dokumentation, utmaningar och möjligheter, som hölls den 29 oktober 2021. Seminariet arrangerades av projekt URDAR, ett forskningsprojekt lett av Uppsala universitet i samarbete med Riksantikvarieämbetet, finansierat av Riksbankens jubileumsfond. Projektgruppen består av Daniel Lövenborg, projektledare vid Uppsala universitet, Åsa Larsson, biträdande projektledare vid Riksantikvarieämbetet, Marcus Smith, verksamhetsutvecklare vid Riksantikvarieämbetet, samt Maria Jonsson och Johan Nordinge, arkivarier vid Riksantikvarieämbetet. Seminariet bestod bland annat av ett antal presentationer som alltså har spelats in. Första filmen är en presentation av projekt URDAR, dess syfte och målsättningar. I den andra filmen ger Daniel Lövenborg en mer ingående presentation av arbetet som projektet gjort för att kunna tillgängliggöra digital arkeologisk fältdokumentation och den potential som vi ser finns i denna data. I den tredje filmen förklarar vi begreppet fair data och hur det kan användas för att göra kulturarvsdata mer användbart rent generellt. I den fjärde filmen förklaras vad länkad data är och hur det kan användas. Dessutom presenteras den nationella aggregatorn för kulturarvsdata, KSAM-sök, som bygger på dessa principer. Den femte filmen presenterar Mattias Schylander vid Umeå universitet SID, strategisk miljöarkeologisk databas. SID är ett konkret exempel på hur länkad och fair data kan användas för vidare analyser och olika sätt att visualisera resultat. I den sjätte filmen presenterar Carl-Johan Lindholm vid Uppsala universitet planerna för den nya nationella forskningsinfrastrukturen för digital arkeologi, SVEDIGARG, som nyligen antogs av Vetenskapsrådet. Även denna infrastruktur kommer att i hög grad bygga på principerna fair och länkad data.